Hej och oerhört varmt välkomna hit till Konstakademin mitt i pandemin. Mitt namn är Henrik Neimark Meyers och jag kommer vara er värd och violinist här ikväll. Vi ska alldeles strax sätta igång med musiken. Men först ska vi lyssna till ett annat ljud. Med detta sagt och hört så var filmmusikens första funktion att dränka projektorljudet. Och på biograferna arbetade biomusiker som var det vanligaste arbete en musiker kunde ha under filmens två första årtionden. Tyvärr har jag inte kommit över någon data på Sverige, men i USA utövades 70% av allt professionellt musicerande i biosalongerna under filmens två första årtionden. Och till en början så var det vanligast att ha ett ensamt piano, men sen under 20-talet i samband med att man byggde såna här biopalats som vi ser på bilden så arbetade hela symfoniorkestrar där. Och det här är en bild på The Egyptian Theater i Hollywood som är uppförd 1922. Och vi börjar med den här bilden för att den har väldigt mycket att säga om filmen och filmmusikens tidiga liv. Det kanske mest slående är hur otroligt påkostad den här teatern är. Och jag tycker i varje fall att den påminner egentligen mer om en byggnad av religiös karaktär än om en underhållningsplats. Jag tänker kanske först och främst på Stockholms synagoga, men jag är ju lite färgad. Men det här med religion är faktiskt någonting som genomsyrar filmens tidiga liv väldigt, väldigt mycket. Och det var så att man gick till de här ställena för att dyrka filmkonsten. 65% av alla amerikaner gick minst en gång i veckan på bio jämfört med 40% som gick i kyrkan, moskén eller synagogan en gång i veckan. Så att man kan säga att bion klubbade Gud i början. Det här är då mellan 1930 och 1950 som är post ljudfilm men pre-tv, alltså Hollywoods gyllene era. Men det finns spår av ytterligare ett rum i det här rummet som vi ser, och det är operahuset. För framför ridån här finns ett litet orkesterdike. Och det första stycket vi ska spela här ikväll är Chaplins filmmusik till Moderna tider. En film som han regisserade, producerade, skådespelade, skrev manus och originalmusik till, inspirerad av Puccinis Tosca. Och sen kommer vi spela ett litet smycke till stycke av Erik Wolfgang Korngold, som är kanske den mest erkända av den första generationens Hollywood-tonsättare. Han var ju en så kallad seriös tonsättare också, och man hör verkligen i det här lilla stycket som vi ska spela, som egentligen inte är filmmusik utan snarare skådespelsmusik till Shakespeares Much Ado About Nothing, men hur litet steget från filmmusik till Wagner, Strauss och den europeiska operatraditionen är. Nu återstår bara en sak, och det är att introducera Friendsen som redan är på plats. Vi har Julia Nilsson. Jag tycker en applåd är faktiskt på sin plats. Så har vi Andreas Lavotta på cello. Kim Hellgren på viola. Daniel Migdal på fiol. Och Carl Bagge vid flygeln. Mycket nöje.
Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through. That's the time you must keep on trying.
konserten öppnad. Oerhört skönt. Ni får överseende med bitvis väldigt svagt bildmaterial här. Det är också stulet. Men det här är en bild från Building 66 som var och fortfarande är Warner Brothers musikavdelning. Och vi ser här Korngold sitta och dirigera en orkester. De sitter otroligt tätt packade på grund av den tidens inspelningsteknik. Men han hade ju ett lite annorlunda kontrakt eftersom att han var en så berömd tonsättare. Så han fick närma sig alla filmmanus som om de vore operalibretton. Så han hade ungefär samma kompositionsteknik som när han jobbade som operatonsättare. Men för alla andra Hollywood-tonsättare så var det ett otroligt hetsjobb att skriva musik till alla filmproduktioner. Det var dels för att filmmusiken fortfarande inte var erkänd som en vital komponent av filmen, men också en, och kanske framförallt, en teknisk fråga. För att man var tvungen att ha själva Final Cut-versionen. Och om man tittar av filmen, och om man tittar här, så sitter Korngold framför en duk, precis som vi gör här idag, och försöker synka filmmusiken precis så till liksom ner på repliknivå med en hel orkester, vilket var otroligt tidskrävande. Och också väldigt likt just operadirigenten som, i och för sig så lever ju sångarna, men det kan vara nog så svårt ändå att tajma dem. Men så här var det fram tills att Korngolds granne Max Steiner, som också jobbade i Building 66. Nu blir det två språk där. 66. Tills han uppfann något som idag är känt som clicktracket, som är ett sorts metronomverktyg som man använde för att punktuera filmen så att han hörde en rytm hela tiden i örat och kunde då liksom perfekt tajma det han, så här stilig var han. Han hade då de här hörlurarna på sig och hade då perfekt på förhand bestämt tempo. Så det underlättade enormt mycket med synkroniseringen. Och det är delvis för den här uppfinningen, men framförallt för hans filmmusik som han är känd som filmmusikens fader. Och vi ska strax gå vidare med två av hans mästerverk, Borta med vinden och Casablanca. Men jag måste tyvärr ta upp en sista gubbe. Och jag har verkligen försökt ducka den här personen in i det sista. Han är som en objuden gäst som ständigt dyker upp i alla kulturhistoriens hörn. Han var som bekant inte en särskilt angenäm person. Men ett omatchat geni vad gäller musikdramatik. Och om det är en person som har påverkat filmmusikens struktur och utformning i grunden, så är det faktiskt Richard Wagner. Och den kompositionsteknik som både Korngold och Max Steiner och i stort sett alla andra filmtonsättare använder sig av, det vill säga ledmotivet, den var det Wagner som temade i stort sett. Och ledmotivet är, för er som inte känner till det, är korthet ett musikaliskt tema eller en liten melodi som är knutet till en person, en plats, en känsla. Och vi ska nu höra Taras tema ur Borta med vinden och sen As Time Goes By, som är det enda musikstycket i Casablanca som Steiner inte skrev. Och han försökte verkligen få bort den. Det var Herman Hapfield, men Ingrid Bergman hade redan klippt sig och de kunde inte spela om de scenerna. Och det han gör är att han använder den här melodin As Time Goes By som en kärlekssignal genom hela filmen, Steiner då. Han anammar den och så skriver han in den som små hints om vad känslolivet
Han citerar även Wagner. Strax innan de onda kommer in på Rick's Café så hör man Tristan-ackordet. Och det är just det här med att parallellt med eller i strid med det vi ser på skärmen eller på bioduken berätta någonting i musik som har gjort att Max Steiner har blivit känd som filmmusikens number one guy. Nu hör vi Borta med vinden och sen As Time Goes By i arr av Kalle Bagge, som för övrigt också gjorde det fantastiska arret på Smile, blev det nu. Smile. Thank you.
Det här är en klippa som ligger i Fort Lee, New Jersey, tvärs över Hudsonfloden från New York. Och det var här som den amerikanska filmproduktionen tog sin början. För ett stenkast bort härifrån låg den här filmstudion som hette Black Maria, som uppfinnaren Thomas Edison startade. Och tillsammans med ett gäng andra gubbar så satt han och de på alla patent som behövdes i stort sett för att spela in rörlig bild. Och de startade en kartell, MPPC, som hade som liksom syfte då att bedriva något sorts monopol där de sålde utrustningen och tog avkastning på all film som producerades. Så att om man var en independent filmare så var det i stort sett omöjligt, för de hade också maffiakontakter som kom och rev ner alla som inte liksom spelade efter deras regler. Och det var det här klimatet som blev upptakten för det här gänget att dra västerut. Och det här är ett gäng första generations invandrare som sedermera, eller som är de som bygger upp den amerikanska filmindustrin så som vi känner till den idag. Så egentligen kan man säga att den amerikanska drömmen föddes i Östeuropa och fick flytta västerut två gånger. Och om det är något man bör veta om de här gubbarna, de hade ju otroliga visioner, men de var också jättekorta. Carl Laemmle, längst ut till vänster, som startade studion med det största namnet Universal, var 152 centimeter lång. Men det fanns andra gemensamma nämnare förutom längd, och det var att de i stort sett hade en intern tävling om vem som var mest amerikansk. De visste alltså inga gränser för hur de kunde klubba varandra i patriotism. Och Louis B. Mayer, som vi också ser här som nummer två från höger, han lyckades till och med byta sin födelsedag till 4 juli för att kunna fira den och sin födelsedag på samma dag. Och man brukar säga att det här gänget gick från Polen till Polo på en generation. Men de startade då varsin studio, och det är det som man talar om, Big Five och Little Three. Idag är ju även Columbia och Universal Big Five. Och alla de här studiorna som vi ser på kartan har bytt ägare, förutom en som också är den enda som har sitt huvudsäte kvar i Los Angeles. Och det är den här lilla rackaren, Walt Disney, som idag är en av de verkliga giganterna. Men de började också som ett litet independentbolag. Och det fina med det här är att vi skulle ha gjort en Beethoven-konsert i samband med hans 250-årsjubileum som blev inställd. Så att vi gör den nu istället. Och Beethoven var som bekant ingen filmmusiktonsättare. Han föddes under fel århundrade. Men han föddes också på fel kontinent, för att yrket filmmusiktonsättare existerade faktiskt inte i Europa. Utan i Europa hade man tonsättare som ibland skrev filmmusik. Och det kan tyckas vara hårklyveri, men det är ändå, det säger ändå väldigt mycket om hur man såg på filmkonsten som medium i USA jämte Europa. Men nu ska vi i varje fall höra Beethovens pastoralsymfoni i arrangemang för stråksextett. Och det är då filmmusik till en musikfilm av
Walt Disney som Ludwig van Beethoven har skrivit. Välkommen upp ytterligare två friends, Helena Nilsson på cello och Håkan The Hawk Olsson. Ja, absolut applåd.
nästan synk. Visst är den fin, den här filmen? Det var faktiskt den som fick mig att börja spela fiol. Och jag trodde väldigt länge att klassisk musik var fantasiamusik. Och det är ju inte så tokigt egentligen. Men det vi såg här var inte originalet från 1940. Det var då den här filmen kom ut. Utan en reviderad version. För det fanns då och finns än idag en problematik i Hollywood. Och det är verkligen hårresande att det dröjde ända in på 90-talet innan Walt Disney Studios gick med på att stryka de här scenerna. Och även om operan och den klassiska musiken till stor del ligger till grund för filmmusiken, så är det ändå bara en halv sanning. För att utan jazzen och den afroamerikanska musiktraditionen så hade varken filmmusiken, Hollywood eller den amerikanska populärkulturen i stort slagit så hårt internationellt som den gör och har gjort. Och det är den här dubbelheten mellan att å ena sidan strida för demokrati i två världskrig och massa andra krig och sen vända blicken bort hemma som är så otroligt vidrig. För steget härifrån till det här är inte så långt som man skulle vilja att det var. Det här var, för er som inte känner till det, nazisternas syn på jazz och judisk konst. Och det var just under mellankrigstiden som USA på allvar började leta efter en musikalisk identitet. Och det var så otroligt uppenbart att jazzen var det amerikanska musikaliska idiomet. Men det fanns ett otroligt stort motstånd mot att låta jazzen vara det här. Många vita ville inte att den amerikanska musiken skulle ha rötter i en afroamerikansk musiktradition helt enkelt. Vi ska gå vidare med två tonsättare som beundrade varandra väldigt mycket. Och det som förenade dem, förutom att de var otroligt skickliga pianister och tonsättare, var att de verkligen ställde till det för rasister och för något som jag brukar kalla för okorsliga kategoriker. För det värsta var inte helt enkelt att Gershwin, eller Gershwitz som han hette från början, höll på med jazz. För att han var ju jude och hade ju en oklar rasidentitet faktiskt i början på 1900-talet i USA. Så man hade inga förväntningar på oss. Vi skulle ju hålla på med sånt där syndigt jazz. Men det värsta var att Duke Ellington var otroligt beläst och höll på mycket med västerländsk konstmusik. Han hämtade mycket inspiration hos Ravel och Debussy. Och det här gick bara inte ihop för många. Och vi ska nu höra Carl Bagge tolka de här två. Först får vi höra Duke Ellingtons filmmusik till en av få filmer som gjordes med en så kallad all black cast, där alla skådespelarna var svarta, inga vita. Och den filmen heter Black and Tan. Och låten heter Black and Tan Fantasy. Och för er som inte vet vad Black and Tan är, det är klassisk På spåret-kunskap, så är det en blandning mellan ljus lager och mörk stout. En ölmix helt enkelt. Och han citerar också här Chopins begravningsmarsch i den låten. Sen hör vi Gershwins I Loves You, Porgy. Som kommer från Porgy and Bess, som inte är filmmusik utan en opera. Men en sån där opera som ligger någonstans mellan Hollywood, Broadway, filmmusik. Och i sitt testamente skrev Gershwin att han förbjöd operan att sättas upp
av något annat än en black cast, all black cast, och detta var för att förhindra vita från att sjunga i blackface. Så han hade en god intention, men det finns ändå en problematik med att en vit person skriver en opera om upplevelsen i den djupa södern, afroamerikanska upplevelsen i den djupa södern. Att han är upphovsman och att det var under en tid då afroamerikaner aldrig hade kunnat skriva en opera. Ja, mycket nöje. Thank you.
hållit på ett tag. På grund av tidsbrist och till mitt eget stora förtret så kommer jag behöva korta mitt orerande lite. Jag tyckte att jag hade gjort det redan, men det blir lätt så när man ger gubbar en plattform och en mikrofon. Men det vi ser här är Katja och Thomas Mann. Och här ser vi Vera de Bossé och hennes make Igor Stravinsky och några andra. Och det som är kul med Hollywood under 40-talet är att det är liksom gräddhyllan av den europeiska intelligensian som bor där. Det är Schönberg, Adorno, Brecht, Eisler. Det är liksom inte, de är inte där frivilligt, de är ju i exil. Men de har ändå åkt vidare från östkusten som annars är USAs intellektuella högsäte. Och det berodde ju delvis på den här filmen. Inte direkt, men indirekt. Den heter The Jazz Singer och innehåller alltså inte en enda jazzlåt, kryptiskt. Men det är den första talk-in, alltså den första talfilmen. Och med talet i filmen så tillkommer en helt ny dimension och ett behov av intellektuellt arbete. Så att det är många manusförfattare och sådana som kan leverera en bra story som dras till Los Angeles under den här tiden. Och det här med ljudfilm var ju en väldigt nervös övergång för många. Det var många producenter och skådespelare som ställde sig väldigt tveksamma till att tala på video. Och det var många också som inte klarade den övergången. Det var många skådespelare som hade konstiga röster och många producenter som inte visste hur man skulle liksom göra en bra rulle med tal, utan det var mer slapstick-nissar. Men vi ska nu höra en väldigt fin sång som är skriven i exil under 40-talet av Hans Eisler till text av Bertolt Brecht. Och sen ska vi lyssna på Yip Harburg och Harold Arlens Somewhere Over the Rainbow från Trollkarlen från Oz. Och det är två verk som på olika sätt handlar om exil. Harold Arlen och Yip Harburg hette från början Hochberg och Arlock. Och var andra generationens invandrare, inte som gänget som vi kollade på innan, utan andra generationen och inte lika rädda för att väva in den judiska upplevelsen i den amerikanska populärkulturen. Så man kan läsa Somewhere Over the Rainbow på hur många sätt som helst. Men det finns en läsning av den sången som ändå slår an någonting annat. Man måste inte höra det, men det finns där om man lyssnar efter det. Mycket nöje. Jag skriver ju anteckningar om anledning. Jag glömde. Staffan Tjeja kommer att spela med oss. Hur kunde jag glömma?
med en av tonsättarna som är en av de största milstolparna efter Max Steiner. Och här ser man honom med Alfred Hitchcock. De blev ovänner, de gjorde 7 filmer tillsammans. Jag vet inte om det var just här, men de blev jätteovänner. Det var Bernard Herrmann. Och det var så att efter andra världskriget så fick man kassera det gamla Hollywood-narrativet som byggde på att människan var ond eller god. Man omvärderade människan och kom fram till att hon är både och. Och nya filmer, nya genrer som film, noir, thriller och psykologisk skräck blev mer populära. Och det var i de här genrerna som Bernard Herrmann accelererade. Han var en av de första som började experimentera med den elektroniska musiken, främst med termin. För det fanns ytterligare en genre som blev väldigt stor efter kriget. Och den hade med den största ondskefulla kraften som fanns kvar i världen att göra, nämligen kommunismen. Och sci-fi var ett ganska tunt sätt för Hollywood att måla upp det här skräckscenariot med en yttre kraft som kommer att förändra det amerikanska samhället i grunden. Och det var en ganska smutsig historia, det här med kommunismen i USA. Och de där herrarna som vi tittade på tidigare som startade filmstudiorna, de som uppfann och gjorde allt för att försvara den amerikanska drömmen, blev väldigt hårt åtsatta. De som hade bytt födelsedag och efternamn och gjort allt för att vara så patriotiska de bara kunde, blev nu anklagade för så kallat oamerikanskt beteende och att publicerat oamerikansk propaganda. Och det var ju ett enormt dråpslag för någon som har bytt sin födelsedag till 4 juli. Och de försatte sig i ett riktigt moment 22 där de antingen erkände det här eller kastade sina egna skådisar och producenter under bussen. Vilket många gjorde också. Så att Yip Harburg till exempel gick under jorden. Chaplin kunde inte göra mer film under ett par år. Och Hans Eisler som ju faktiskt var socialist, han flydde till DDR. Och mådde jättebra där. Vi ska nu gå vidare med att lyssna på preludiet till Hitchcocks film Vertigo. Där han verkligen tar fram hur ett neurotiskt psyke kan föra människan till vansinnets rand. Och sen ska vi se och höra en av filmhistoriens absolut vackraste scener enligt mig. Och den kommer ur Kubricks Barry Lyndon. Och det är också ett exempel på film som skapats efter musik. Mycket nöje. Thank you.
För er som inte var bekanta med den här musiken så var det Schuberts andra pianotrio i S-dur. Och det är egentligen jättehädelse att klippa och klistra i den på det sättet som vi har gjort, eller jag har gjort. Jag tar full blame för det. Men det är ju verkligen en filmskapare som hade otroligt god känsla för musik. Och vi ska nu avrunda konserten med att spela mer samtida musik. Dels ur American Beauty av Thomas Newman och också av Mika Levi ur filmen Love från 2017. Och som ni har märkt så har det varit otroligt få kvinnliga tonsättare. Och man talar inom filmbranschen om någonting som heter celluloidtaket, som är en parallell till glastaket. Och celluloid är alltså den här plasten som man gör film av. Och en liten studie som gjordes vid UCLA så anställdes 1218 män och 16 kvinnor för filmmusik vid de 100 största produktionerna mellan 2007 och 2017. Så det är försvinnande lite, och det är därför extra kul att det kommer sådana fantastiska filmmusiktonsättare som Mika Levi, som vi alldeles strax ska få höra. Och on that note så vill jag bara passa på att säga, den här bilden som har figurerat är faktiskt gjord på plastfilm av min mor Sylvia Naimark. Den heter Lions Going West. Vi kommer efter Mika Levis musik att spela filmmusiken till Schindlers List. Och det känns extra kul att avsluta, extra kul att avsluta ett program här på Judisk Kultur med filmmusik skriven av John Williams, som ju inte alls är judisk. Nästan alla andra tonsättare som vi har spelat här ikväll har varit det, men det har ju inte varit särskilt judisk kultur. Men John Williams, en goy från Irland, har skrivit den kanske mest judiska låten någonsin, i varje fall enligt mig. Och det säger ändå någonting, tycker jag. Med det så säger vi tack för oss, och tack till Judisk Kultur i Sverige för att vi fick vara här, och tack till er som har kommit hit. Man får inte hångla under Schindlers List. Det är strikt förbjudet.
tänkte inte låta er gå hem så där. Vi har också en stor musiktonsättare som filmtonsättare som har gått bort, Ennio Morricone. Och vi kommer spela en av hans kanske största hits som han skrev tillsammans med sin son, Andrea Morricone, Cinema Paradiso. Thank you.